Vikab har sponsrat sista chansen. Fem varv ska vi åka. 15 sekunders skylten är uppe. Grinden är nere. Starten har gått. Full fart framåt som vi säger. Och här är det platserna 1 och 2 som ger vidare åka under kvällen. Platsen 1 och 2 ger en finalkörning i klassen U17. Först iväg är Mattias Köster med startnummer 10 på sin cykel. Lite hårdare fight om andra platsen. Felix Ottosson var den som var först över transponderslingan när de passerade. Vi ser hur det ser ut när de vänder om här uppe hos mig. Vi har Köster i ledningen i alla fall och sen är det hård fight om andra platsen. Olle Mårtensson från Gislaved var det som togs upp någon placering i högen när de vände längst borta på banan. Över tvättbrädesektionen och så in i 180 vänstern och så är det full gas upp över det stora platåhoppet. Mattias Köster är nog väldigt sugen på att åka finalen lite senare ikväll. Han innehar just nu en av de två platserna som är vikta för finalåka. Men snabbt bakifrån kommer Olle Mårtensson från Gislaved och försöker åka i pass. Ett varv är avverkat. Fem varv ska åka. Det är fyra som återstår och Mattias Köster i ledningen. Olle Mårtensson tvåa. Trea över där nere är Carl Nydén. Tävlan för Husqvarna motorklubb. Alltjämt Mattias Köster från SMK Östgöta i ledningen. Och Gislavedsföraren Olle Mårtensson kvar på en andra plats. De har fått en rejäl lucka ner till tredje platsen. Carl Nydén. Tre varv återstår. Lite drygt halva den här sista chansen. Som sagt, plats 1 och 2 vid målflagg ger finalkörning lite senare. Mattias Köster med startnummer 10 i ledningen. Behåller en stabil lucka ner till Olle Mårtensson på en andra plats. Därefter är det en rejäl lucka ner till föraren på tredje plats. Startnummer 556, Carl Nydén.
Och skulle det bli så att Olle Mårtensson med starten med 515 tar sig vidare till final, så är han väl en av de som har åkt absolut mest här idag. Han var även med i extra chansen lite tidigare. Så han har fått verkligen valuta för sin anmälningspeng. Och så ger sig ledaren Mattias Köster in på alternativspåret. Alternativspåret som alla förra ska ta en gång i varje heat. Och då har i alla fall Mattias Köster bakat av det under sin sista chans. Förarna är då ute på det sista varvet. I och med att Köster gick in på alternativspåret så är det ju Olle Mårtensson ledningen. Eller är det bara så att Mårtensson har nerverna i styr och styr in sin cykel på alternativspåret här. Så han inte missar det här under sista varvet. Ettan och tvåan som sagt var kvalificerar sig vidare till final. Olle Mårtensson och Mattias Köster, ett av tvåa vid sista passeringen nere vid mål. Och här kommer Mårtensson, styr in sin cykel i alternativspåret. Och gasar vidare, men blir då omåkt utav 5-6 Carl Nydén. Och får finna sig i en tredje plats och därmed utslagen från sista chansen. Vidare till final. Nummer 10, Mattias Köster, SMK Östergöta. Och nummer 5-5-6, Carl Nydén ifrån Husqvarna Motorklubb. Slutkört för idag, alltså nummer 515. Olle Mårtensson, Gislaved. August Hult, Ulricehamn. Och Felix Ottosson, Landskrona. Ja, 6/10 var det som skilde Olle Mårtensson och Carl Nydén. 6/10 som gjorde att Mårtensson får vara åskådare i finalheatet lite senare. Närmast på programmet. Då har vi sista chansen för Open-klassen. Och vi tar väl och tittar lite gärna på startuppställningen där medan det är lugnt och skönt på banan. Först ska vi kanske berätta att det är plats 1-4 som går vidare från sista chansen, som även denna sponsras av Vicap. Plats 1-4 går vidare till finalen i Open-klassen. Plats 5 och neråt är utslagna och får titta på finalen från publikplats. Med på grinden har vi nummer 45, Alfons Stensson, Vissefjärda. Vi har nummer 414, Rasmus Varg, Västerås. Vi har nummer 112, Jakob Norman från SMK Kristianstad. Jesper Gangfors, SMK Eksjö. Nummer 159, Kevin Palmer. Kevin tävlar för Hallsbergs motorklubb. Vi har nummer 504, Lukas Holgersson, MC Allingsås. Alfred Larsson med startnummer 715 ifrån Tibro motorklubb. Startnummer 1000, Fredrik Werner, MK Tranan. Nummer 14, Daniel Axelsson ifrån Tibro motorklubb. Vi har även Gustav Överberg från Tibro med startnummer 950. Sebastian Sjöblom, SMK Vadstena, startnummer 624. Och vi har nummer 55, Daniel Lundberg från Falköpings motorklubb. Som sagt, 7 varv ska Open åka i sin sista chansen. Placering 1-4 efter mål går till final. Där de då
samsats ihop med 12 andra förare som har tagit sig dit via semifinal kvalificeringen. Cyklarna börjar och linea upp. Ställ upp vid grinden. Så. 15 sekunders skylten är uppe. Där föll grinden och gänget är på väg fram mot första skarpa vänsterböjen. Det är trångt och tätt precis som vanligt. Men snabbast genom de två första kurvorna. Det var startnummer 1000, Fredrik Werner från MK Trana. Upp för backen, Jesper Gangfors. Startar med 921, jagar tätt bakom. Och trea har vi 950, Gustav Överberg från Tibo Motorklubb. I hård fight om platserna 3, 4 och 5 i alla fall. Ettan och tvåan har gjort ett litet ryck och dratt ifrån med några cykellängder. Vi har ju Lukas Holgersson som jagar på en femte plats och försöker ta sig förbi och upp på en finalplats. Ett par förare väljer att åka alternativspåret redan under första varvet. Bland annat Daniel Axelsson från Tibo Motorklubb. Fredrik Werner alltjämt i ledningen. Hela tiden jagad av Jesper Garnfors från SMK Eksjö. Har han det varmt om öronen, Fredrik Werner. Han vill nästan gå sida vid sida genom platåhoppet. Så attackerar han på insidan längst upp på banan. Startnummer 921, Jesper Gangfors. Tar sig upp och putter ner Fredrik Werner till en andra plats. Jakob Norman från SMK Kristianstad på en tredje plats. Har jag också vettigt häng på de två där framme. Samtidigt som jag säger det så har ju Jesper Gangfors ryckt åt sig en liten lucka ner till Werner. Jakob Norman alltjämt på en tredje plats, men vi kanske uppåt lite grann. För att vara säker bakåt, för där kommer snabba förare bakifrån. Jagande gör både Lukas Holgersson och Alfons Stensson. Alla vill ju åt de här återvärda fyra platserna som ger avancemang till finalen.
Vid sista passagen nere vid mål så hade vi Jesper Gangfors i ledningen. Fredrik Werner tvåa. När föraren är på väg ner för backen här så är ställningen densamma, men vi har en hårt jagande 112 Jakob Norman som tar sig upp en placering. Putten är Fredrik Werner till en tredje plats och belägger därmed själv andra platsen för Jakob Norman ifrån SMK Kristianstad. Norman upp på en andra plats. Han har nog hittat flytet ordentligt i körningen nu, samtidigt som här jagas på bakifrån utav Alfons Stensson som ligger på en fjärde plats. Men han vill ju vara säker på en finalplats. Och han har ju samtidigt Rasmus Berg precis bakom sig. Det är betydligt tätare om tredje, fjärde och femte platsen i den här sista chansen. Knappt två varv kvar att åka, men förarna nu vänder om längst upp på anläggningen. Jesper Gangfors alltjämt i ledningen som sagt. Och så en hårt attackerande Jakob Norman på en andra plats som bygger upp en lucka bakåt till en trio av förare som fightar som de sista platserna. Samtidigt som jag säger det så går Jakob Norman omkull i 180 graders vänsterböjen precis utanför bandepå. Och helt plötsligt så blir det lite mer lugnt för den här trio som har legat och fightat en stund. Då gäller det bara att de har nerven under kontroll och inte glömma av alternativspåret. Jakob Norman är uppe på cykeln igen, men åker långsamt runt banan. Inser att loppet är kört. Samtidigt som en förare bryter här nere. På det sista varvet är det startnummer 45. Alfons Stensson som går in i bandepån. Det ser ut som det är Alfons Stensson som går in i bandepån i alla fall. Antagligen med något tekniskt problem. Och helt plötsligt blir den tredje och fjärde platsen en öppen historia igen. Föraren är som sagt ute på det sista varvet. Och här kommer starten med 921. Jesper Gangfors, SMK Eksjö. Sista gången i sista chansen vänder han runt bakom spiket båset. Tar sig igenom sista chansen. Och målhållningen ser ut så. Det blir lite omkastningar i resultatlistan. I och med att vissa hade varit inne i alternativspåret tidigare. Men segern gjorde Lukas Holgersson, Allingesås och Jesper Gangfors blev tvåa. Rasmus Berg trea och Fredrik Werner knep den sista platsen till final. Lukas Holgersson, Jesper Gangfors, Rasmus Berg och Fredrik Werner får då ansluta till de andra 12 förarna som redan är direktkvalificerade till final. Resten av förarna i den här sista chansen får heja fram sina kompisar från publikplats.